I'm trying to ask the guy where we are. Where am I? What is this country? And so. I finally have to say Sweden. I'm pointing to the ground. One of them caught on to what I was trying to say. Oh, yeah. Oh, Sweden. Yeah, yeah. Boy, I had a smile from ear to ear because that was where I wanted to be. De var så unga när de kom. Så oskuldsfulla och levnadsglada. Städerna och byarna de kom till levde upp. Malmö, Stockholm, Falun och Västerås. Men även mindre orter som Mullsjö och Gränna, Grästorp och Lukabrunn. Och så lilla Rättvik förstås. En dag i backen, så långt från allt som varit. Det var svårt att tränga igenom den sorgfria fasaden. Svårt att förstå vad de hade varit med om.
De små städerna finns förstås kvar. Liksom konditorierna och folkparkerna. Annat har vittrat bort under tidens gång. Som lägren de först kom till. Den här platsen ser kanske inte mycket ut för världen idag. Men det här är faktiskt en ganska viktig plats när det gäller berättelsen om Sverige under andra världskriget. För det här är Fränby interneringsläger strax utanför Falun. Våren 1940 så flyr ett antal allierade soldater över gränsen från Norge till Sverige. Den svenska regeringen behöver någonstans att förlägga de här killarna, internera dem som det heter. Och valet faller då på Fränby. Här bygger man i all hast upp ett antal baracker. Det är manskapsbaracker för ungefär 50 man, köksbaracker, det är vaktbaracker och så vidare. Straffbaracken inte minst, ett mycket illa omtyckt ställe. Det här blir så småningom även ett centra för de allierade flygarna som förläggs hit efter att ha störtat, nödlandat i andra delar av Sverige. Det är britter och kanadensare och även en del australiensare. Men det är framförallt de amerikanska flygarna som märks. De är tufft klädda i skinnjackor och baseballkepsar. De är öppna och generösa och bjuder på både bio och konditori. Man får med sig nya konstiga sporter som baseball och amerikansk fotboll. Och barnen får nu för första gången i sina unga liv smaka på chewing gum. När man tuggat klart lägger man tuggummit i sockervatten och fortsätter att tugga nästa dag. Lägerbritsarna förbytte snart till sköna hotellsängar. Och det finns fortfarande folk som minns hur det gick till när flygarna kom. De bara kom dimpande ner. När jag gick i sista klassen i flickskolan i Falun, jag var 19 år. Och det var ju en stor händelse här i Falun. Lilla Falun och ännu mera här i själva Korsnäs som det hette då. Och för här hände ju inte mycket och helt plötsligt så levde hela bygden upp. Och det kom fler och fler flygare. Som skulle interneras då på 3 olika ställen här i Hovsjö. Pensionat Soliden, Näs herrgårdspensionat och Humlebacken. Och folkparken, det var dans där förstår jag. Ja, det var dans. Uppträdande och dans. Och Falun hade ju en större folkpark men just här i Korsnäs var den väldigt omtyckt. Och jag hade mitt hem bara 200-300 meter ifrån folkparken så att det var lätt att slinka in där. Jag och en av amerikanerna besökte folkparken i Falun när Alice Babs var där. Och hon hade frågat om någon kunde dansa jitterbug. Hon ville så gärna lära sig det. Och den här pojken jag hade med mig, han kunde det. Så hon kallar upp oss bakom scenen där och bad att få dansa med honom. Så jag träffade Alice Babs. Och hon var min stora idol. Några flickor de gifte sig här med amerikanska pojkar. Ja, det var några stycken. Och bland annat så hade jag då en skolkamrat som hette Inga Dahlström som gifte sig med en amerikanare som bodde på Humlebacken och han bodde i Texas så där hamnade hon. Och det här är avskedspartyt för henne i trädgården där hon bodde. Så där sitter jag, hennes mamma, ett par vänner och en flicka som arbetade på Soliden.
Och det är många flickor från Falutrakten som gifte sig med amerikanska flygare. Ja, det var en hel del. Ja, det blev både giftermål och ett liv på andra sidan Atlanten för en del svenska flickor. Andra blev lämnade och födde ett barn i ensamhet. Några av barnen har sökt efter sina försvunna fäder under ett helt liv. Ja, Janet, du är ett av de här flygarbarnen. Ja, det är jag. Och jag är dotter till Donovan Grivetti. Han var bombardier och blev beskjuten då på sin 33:e mission, som de kallar det. Vad jag förstår så landade de i Kalmar först och blev sen skickade till Rättvik. I Rättvik jobbade min mamma på konditori Klingberg och där var väl många amerikanare förstås på kvällarna och så träffades de. Och resultatet, det blev du, Janet. Ja, resultatet blev jag. Min mamma var från Mora men jobbade på Klingbergs konditori i Rättvik under den tiden. Ja, vad jag förstår så var det väl där man samlades på kvällarna. Pojkarna var vackra förstås i sina skinnjackor och med mycket cigaretter och tuggummen, så de var nog väldigt, väldigt populära. Vi var nog många barn som blev till där under den tiden. Jag växte upp hos mormor och morfar eftersom mamma lämnade mig där och åkte till Amerika. Så jag har ju alltid vetat om att min pappa fanns i Amerika. Och det var väl naturligtvis en stor längtan under hela uppväxttiden. Jag försökte ju under många år själv leta upp honom. Jag emigrerade till Amerika men jag lyckades aldrig hitta honom. Jag försökte genom Frälsningsarmén i Sverige söka men de ville inte hjälpa till. Så min chans fick jag ju då 1987 när det var en reunion i Västerås när de gamla flygarna var här. Och jag försökte få kontakt. Men han var inte med. Ja, besöket i Västerås var ju en upplevelse i sig. Vi gick ju runt där och tittade bland alla gamlingar som jag tyckte. Och jag såg ju hur tanterna tittade på mig med väldigt misstänksamma ögon. Jag var liksom i fel ålder eller rätt ålder. Men de tyckte nog att jag var en inkräktare. Donovan Grivetti förblir en skugga i Janets liv. Men besöket i Västerås leder till att hon får tag på den gamla amerikanske flygaren och privatdetektiven Jim McMahon. Han gick ju in med sitt stora hjärta i det här och tyckte att om han inte hittade min pappa så skulle han bli min pappa. Jim var ju den som lyckades hitta pappa i alla fall till slut. Så han ringer mig en kväll och berättar att han har hittat honom med adress och telefonnummer. Men jag tyckte att det var verkligen inte upp till mig utan det var ju pappas chans om han ville ha kontakt överhuvudtaget. Så jag bad Jim ringa till pappa först. Och det gjorde han. Och så ringde pappa. Och det kändes fantastiskt. Så jag satt mig ner på kvällen och skrev ett jättelångt brev och berättade om mitt liv och att vi ville komma och hälsa på honom så fort som möjligt. Min man Bengt bokade en resa på en gång. Vi visste ju inte. Pappa var ju gammal redan då. Så att 10 dagar senare så satt vi på planet till Los Angeles. Där blev vår återförening
Och jag hann sista kvällen hemma få ett brev från pappa med en bild på honom och min halvsyster. Så jag visste hur han såg ut. Och Bengt såg honom direkt på flygplatsen och vi var ganska lika varandra. Så det kändes fantastiskt. Det var jättehärligt. Ja, våran reunion där var ju fantastisk naturligtvis. Och det var mycket som bubblade upp och så här. Och just att vi var så lika i våra rörelser och även utseende. Det kändes ju fantastiskt. Min pappa är död nu sedan 4 år tillbaka. Och min mamma faktiskt bara sedan ett halvår tillbaka. Men jag har ju alla gamla foton här nu som jag kan kolla in på och se hur han såg ut. Dessutom hans gamla fina keps eller hatt eller vad man nu kallar det. Bilder från legationen där han jobbade på Strandvägen. Hans flygattiraljer, split från beskjutningen. Och hans kompisar på Stockholms gator. Inte längre, kom i kulla, kom i ko, dundervallande, en fallande pilot, I love you. Kring röda Det föddes ganska många Janets de där åren. Och även en och annan Jimmy. I moralpanikens Sverige sjöngs det elaka kupletter kring mötena mellan svenska flickor och amerikanska flygare. Barnen fick därför ofta heta något annat. Kanske Britta eller Rolf. Men Gurli Hansson från Westberg skämdes inte för sitt möte med den amerikanske flygaren Jimmy Brady. Efter att Jimmy skickats tillbaka till kriget så gav hon deras gemensamma barn samma namn som hans far. Jimmy Brady fick aldrig några fler barn. Och när han blivit en gammal man tog han till slut mod till sig och återvände till Sverige för att möta sin son Jimmy Hansson. Den sista gången i en urna. Det var hans livskamrat Gisela från Hamburg som förde hit den. Hit till lilla Hällaryd i Blekinge. Du står och håller i en amerikansk flagga, Jimmy. Kan du berätta lite om den? Ja, det är så att alla krigsveteraner som avlider i Amerika, de får en sån här flagga, amerikansk flagga. Det fick ju min far också naturligtvis, men Gisela tyckte att jag skulle ha den och den var ju med då när hon kom med urnan här. En tysk kvinna från det sönderbombade Hamburg som för hem askan efter sin amerikanske man till hans svenske son i Blekinge. På något sätt är väl också detta en liten pusselbit till historien om kriget. En del barn bar sitt utanförskap inom sig. Andra blev påminna om det varje dag. Då det inte riktigt såg ut som sina kamrater. Jag växte upp i en by på landet tillsammans med mormor, mor och många släktingar. Männen var iväg på arbete och kom bara hem till helgerna, så det var en värld dominerad av kvinnor. Min far var av indianskt ursprung och det syntes förstås även på mig. Ingen talade egentligen om honom. De ville nog skydda mig på något sätt. Kanske var de oroliga att den amerikanska staten skulle göra anspråk på mig.
När jag frågade förklarade de att han var död. Att han omkommit i en flygolycka. Och det var vad alla trodde. Men jag visste inom mig att det inte var så. För jag hade sett honom. Han hade suttit vid min säng och talat med mig i drömmen en natt. Åren gick. Men så när jag hunnit fylla 10 år hittade jag ett cigarettetui bland min mors saker. Inuti hade någon ristat en adress till Amerika. Jag minns den fortfarande. Wilson Avenue, San Diego, USA. Jag kunde förstås inte någon engelska, men jag skrev ändå ett brev. Jag skrev att jag förstod att adressen gick till honom och att jag fanns. Jag skrev till min far att jag sett honom i mina drömmar och att jag visste att han levde. En tid senare kom det ett brev med fina frimärken och stämplar. Men jag visste redan. Han hade suttit vid min säng. Det fick stanna vid det så länge. Och först när jag själv fått barn reste jag över. Min dotter Charlotte var med och vi fick en härlig tid tillsammans med min far, Charlottes morfar. Min far var född i Arizona och hade umgåtts mycket med de apache som levde där, jagat tillsammans med dem och så. Jag har alltid varit intresserad av indianer och nu fick jag uppleva den kulturen på riktigt. Det var fantastiskt. Min far dog 1984. Men jag har hållit fast vid den indianska kulturen och det andliga under hela mitt liv. Ja, jag är ju faktiskt själv indian, till viss del. Även om jag är född och uppvuxen i Sverige. Det är alla borta nu. Alla utom en man. Hans namn är Bob Birmingham. Nu är han tillbaka för att få uppleva allt igen. En sista gång. There was a building right next door. Right? Jättefina då. Oh, there was? Syns ju knappt. Yeah. To me, this was a winter wonderland. I lived in the city in Milwaukee. You know, a crowded city, and houses right next to each other. You know, and when I got here, I thought this must be paradise. The snow was covering the land, you know, and I told it was a winter wonderland. And, one day, my friend and I went for a hike, and it was sort of towards out in the country, and a farmer came along with a hay wagon, and we said, could we hitchhike? And we jumped on the wagon, and we laid in the hay, and we just looked at the sky, and it was like I had no care in the world, you know, after being under so much pressure for so long, and then all of a sudden it's just... You relaxed. Yeah, it was wonderful. I have great memories of this place and Sweden in general, because we were treated as guests of the Swedish government. You know? People can't believe that. You know, other people have different ideas of what Sweden was about in the war, and I can assure them that they treated us like guests and put us up in facilities that were worthy of guests. And now I'm excited to be here, and those memories all come back. I was here a week after my 19th birthday. Oh, So I was in Europe when I was still 18, flying missions. Did you have to go to service at that early? Yes, as a matter of age? fact, I didn't even finish high school. My birthday was in December, Yes. and I was 18, and I was due to graduate in June.
and they couldn't wait. I didn't want to get drafted into the ground forces, so I joined the Air Force. I thought they'd let me graduate, but they said no. February, I was on the way. Too bad. And by October, I was here. Huh. I can't even imagine my kids being in a war when they're 18 years old. But that's the way it was. And when we were in high school, I mean, the kids nowadays, they're thinking about college or going on and doing this and going on. We all knew we were going to go in the service. We were going to fight a war. That was our destiny when we graduated, So we never thought about much else, except that as soon as we were out of high school, we were going into some military service. And Did you know her from Klingbergs konditori? She looks familiar, yeah. Yes, this is my father, John Andersson. Oh, He was very much together with American engineers. And there is a skylt här. Det var det så. She was really remember? She treated me like a mother. Flygarna tycktes vara överallt. Själva hade vi 2 besättningar samtidigt, sammanlagt 20 man. Vårt pensionat var inte stort, 22 rum, 2 sällskapsrum, en större matsal och 2 mindre. Pojkarna var mycket väl uppfostrade och tog hand om varandra. Jag minns att det var en som hade problem med nerverna och skrek om nätterna. Hans kamrater turades om att vara med honom, dag som natt. Vi hade aldrig några problem med flygarna. Jo, kanske när pojkarna från trakten bjöd på hembränt. Då blev de så sjuka att de fick nog. Radion var alltid på och de följde krigsutvecklingen på stora kartor som var uppsatta på väggarna. På kartorna hade de fäst färggranna nålar som de flyttade runt allt efter hur fronten ändrade sig. Vi hade ett långbord längst fram i matsalen där de intog sina måltider. De ville helst ha biff med lök förstås, men samtidigt förstod de att det var kuponger på allt. Mamma var förtvivlad många gånger, men på något sätt fick hon det ändå att gå ihop. Ibland fick vi förstås lura kristidsnämnden. De roade sig med att bygga modellflygplan och så spelade de kort och läste. De var mycket sportiga, spelade pingpong, basket och tennis. Ibland försökte vi ordna med något extra, som släturer på kvällarna. Ibland var det dans på Siljans is, men oftast så gick de till Folkets park eller turisthotellet. Det var väl där de träffade flickor. Jag vet att direktör Asp hade mycket jobb med att se till så att det inte följde med flickor upp på rummen. Det här var nog den roligaste tiden i mitt liv. Pojkarna var så fulla av glädje och det smittade av sig på oss. Det var stor sorg i Rättvik när de försvann. En av dem sa till mig innan han reste: jag hoppas att jag hittar en flicka i Amerika som är som du, Ebba. Då blir jag lycklig. Det är ord man aldrig glömmer. We were shy young boys. Det blir en lång eftermiddag vid Siljan. Och det är inte lätt för Bob att ta farväl av vännerna. Men det finns en plats till han vill se en sista gång. If the trees weren't as high, you could see the top of the farmhouse. And we came right over that farmhouse and crashed in this. And so are these the trees that you would have landed in? Well, one of them? No, because I bailed out before the plane got this far. Oh, okay.
So you would have been a ways away. Yeah. Did you actually? We were scattered. The bailout. Did you get to see the plane after when it landed, crashed? No, never saw it. Okay, so you were off that way somewhere. We were probably, we were scattered around, where we bailed out because the plane banked and then it traveled some distance before we were all out of the plane. Okay. I didn't, from where I was, I had no idea where the plane was. Hello, Bo. Hello. Bo. And welcome to Sweden. What is your name? And welcome to my house and to my little group. Thank you. What's your name? Hillary. No Hillary. No Clinton. No. Hillary. Hillary. Yeah. This is a Swedish name. Yeah. And welcome. My wife was a Hilda. My wife's name was Hilda. Oh, it's the same. So, thank you so much. you come in a very nice car. Very nice. This is... You came in style. Yeah. The, Now, Hillevi, you are the daughter in this house. What do you remember about this crash? It was a beautiful day. Blue heaven and sunshine and lots of snow. And we say the airplane early before dinner, yes, circle here. And my father say, no go out, we must stay in now. And the plane crashed down here, and I and my sister, we set my nose for the window and look for the crash. So this was a very exciting thing here in the family. yes, and we saw the parachutes fall down here, and one of those parachutes were you, Bob? Yes, yes. Probably. Can you describe what happened when you left the plane? We were going to land in that field where we crashed. Yes. And we were coming down to make a crash landing, and all of a sudden we ran out of gas, and all the gas was gone, and pilot said, the co-pilot went and said, everybody bail out. And so we started, they started to bail out, and I was sitting in the back of the plane because I couldn't have a parachute up in the front. You can't. So I was sitting in the back, and I said, where's my parachute? Have you not? And my parachute was, I had left the parachute in the front of the plane and went back to the back. A dumb 19-year-old kid, you know. Oh. And then I jumped up and I raced towards the front of the plane to get my chute. Yes. Roger was coming down to Yes. bail out. And he remembered that there was an extra chute in the radio compartment, and he grabbed it and he put it on me, and we both bailed out about the same time. So that's what happened. And, yes. We landed, I don't know. Yeah. We must have landed close together out here somewhere. Den första flygande fästningen nödlandade i Sverige redan sommaren 1943. Men det är framförallt påföljande år bombplanen kommer i större antal. Vid det laget har krigslyckan vänt och piloter från det svenska flygvapnet hjälper till att lotsa ner det nödställda planen. Man har mycket att tala om efteråt, även om det inte alltid är så lätt att förstå varandra. Amerikanerna flyger dagtid och är därför mycket sårbara när det tyska jaktflyget
slår till. Allt kulminerar den 20 och 21 juni 1944. Då inte mindre än 33 flygande fästningar och B-24 störtar eller nödlandar i Sverige. De spektakulära nosmålningarna väcker sensation. Men den ytliga grabbigheten är mest ett sätt att hålla skräcken och rädslan borta. Och nu får de äntligen vila ut några månader i landet dit kriget aldrig nått. Och hyet på ängen kan bärgas i lugn och ro. Även många brittiska och tyska piloter sökte sig till Sverige. Och när nödlandningarna inte visade några tecken på avtal sattes en särskild grupp samman för att ta hand om planen. Olle Branäs, du är den enda kvarvarande ifrån MVH-gruppen under kriget. Kan du berätta lite, vad var den här MVH-gruppen för någonting? Ja, MVH blev en ny sektion i flygförvaltningen. Det var ju sista krigsåret när amerikanerna hade mycket stora bombfällningar över Tyskland. Och det började komma in för mycket skadade plan som nödlandade i Sverige lite överallt, särskilt på Bulltofta. Och då var ingen som tog hand om detta och flygflottiljerna hade inte tid. Då bildades den här MVH. Och ni reste runt om i Sverige helt enkelt för att ta hand om de här planen? Koncentrationen blev ju faktiskt Bulltofta. Men det kom plan lite överallt i Ronneby och som jag upplevde hade vi största koncentrationen, det var i Skåne. Och Bulltofta blev ju nästan fullbokat med plan. Vi hade inte plats på Bulltofta utan vi fick lov att flytta till lilla Sövdefältet i Sjöbo. Och ni samarbetade mycket med amerikanerna helt enkelt under kriget? Ja, de amerikanerna som blev internerade på olika platser, bland annat Lokabrunn och Rättvik. Och de som var tekniker utav dem fick komma ner till Bulltofta. Och det var ju bra samarbete med ABA Silas lokaler där och teknisk utbildning som de hade. Och kunde hjälpa till att renovera, plocka delar från en hel skrotgård vi hade där och renoverade kärrorna där, de här killarna. Och det var mellan 40 och 50 man. Hur var de här amerikanska pojkarna på Bulltofta? Jo, det var mycket trevliga pojkar och det är klart att de hade varit på ett interneringsläger och så få komma till Malmö och bli inhysta i familjer där de fick hyra rum. De fick bo helt fritt. Men vi umgicks mycket på kvällarna och naturligtvis lördag kväll då var vi naturligtvis på Amiralen och dansade allihop. Ja. Även i Malmö uppstod ljuv musik när flickan mötte pojke. Möten som aldrig hade skett och barn som aldrig hade kommit till om det inte vore för det där hemska som pågick samtidigt. Små glimtar av ljus i en mörk tid. Kärlekshistorierna mellan de amerikanska flygarna och svenska flickor, de var ju förstås av de mest skilda slag. Ibland handlade det om en kortvarig romans, men ganska ofta faktiskt om djup och innerlig kärlek. Här i Rinkaby utanför Kristianstad låg ett av de mest frekventerade nödlandningsfälten för amerikanska bombflygplan. Idag ser det inte mycket ut för världen, fälten runt här omkring. Men 1944 och 45 så var det en oerhörd aktivitet här på Rinkaby flygfält.
Den 29 maj 1944 så genomför US Army Air Force en massiv räd mot oljeraffinaderier och flygplansfabriker runt Orders mynning. Ett stort antal plan skjuts ner eller skadas av tysk jaktflyg och tyskt luftvärn. En del av de här planen försöker rädda sig svårt skadade till Sverige. Och hit till Rinkaby kommer 2 stycken B-24. Ett av de 2 plan som nödlandar här på Rinkabyfältet styrs av den 23-årige Edwin Reinhold Peterson. Eller snarare Edwin Reinhold Pettersson. Han är svenskättad, den här pojken. Han kallas Pete Peterson egentligen. Petes plan är oerhört svårt skadat. Det är bara en motor som fungerar ordentligt. Man har sårade ombord. Men Pete Peterson lyckas sätta ner sin stora B-24 på Rinkabyfältet. Pete, han stannar kvar i Sverige ända till krigsslutet. Och när han till slut ändå reser hem till USA så reser han inte ensam, utan han har med sig någon. Hon var inte lätt att finna. Och vägen dit var lång. Men vi tänkte att hon nog kunde vara värd en resa. Den har 3 kanter. 3 kanter har min hatt. Och har den här 3 kanter? Så är det min hatt, ja. That's right. So, yeah, you used to act it up to, you know, my hat, it has 3 kanter. So you remember all those Swedish songs? Yeah, but I mean, I think we were singing it in English, so Christy likes to do that. But we sang, you used to sing Liten rider ranka, hästen gitter blanka, liten rider Sara, inga spår har. No, you're not going to take pictures of me. You got sound? Yeah, I got a sound. Well, then I better not say any bad words, huh? You can say any words you like. Yeah, but I use a lot of bad words. And I'm going to take this in Swedish. What? Vi tar det på svenska. Och så vi hävdar hålla käften allihopa. Ja, Kerstin. Då sitter vi här på Hillcrest Drive i Boise, Idaho. När du var en liten flicka i Halmstad. Okej.
Kunde du någonsin tänka dig att det var här i Idaho du skulle framleva ditt liv? Aldrig i hela mitt liv, nej, det skulle jag aldrig tro. Men du visste vad Amerika var? Ja, det hade jag en aning om. Men inte mycket mer än så? Inte, nej. Vi hade ingen släkt eller någon annan här som vi kände till. Jag kommer ihåg när det var en stor utställning i New York eller vad det var. Och våra lärarinnor, de skulle åka till Amerika. Vi trodde det var som att åka till världens ände. Så det är inte mycket man hörde annars om någon som åkte till Amerika. För det var ju ingen flygfärd på den tiden. Alla måste ju åka med båt som kommer över. Jag har förstått att dina föräldrar drev en affär i Halmstad. Karlov hette den, en speceriaffär. Han hade 2 speceriaffärer i Halmstad. Sen kom kriget. Hur förändrade det livet i Halmstad? Vi fick ju mörkläggning. Så man fick, om man hade någon pojkvän eller sån man skulle träffa ibland, så fick man, ibland så kom de att de skulle tillbaka till regementet då. Så vi gick hem ensamma. Jo, men det var mörkt och så förstår du. Så alla fönster, allting måste ju mörkläggas. Så att, och inte många bilar. Jag hade en pojkvän som hade en väldigt tjusig bil. Men den hade inga hjul och ingen bensin. Så vi bara satt i bilen ibland och bara jag trodde vi skulle köra något. För att det militära tog ju alla bilringar och allting sådant på den tiden. Ja. Det var mycket överflygningar och sånt om nätterna har jag förstått. Det var en del man hörde, men inte så hemskt mycket. Det var och de sköt dem. Vi var ju neutrala, så vi måste ju skjuta på tyska och engelska och vad som kom över. Men det var ju ingenting som försökte att träffa eller någonting, utan det var bara att de måste skjuta till. Det här med ransoneringar och sånt, var det något som påverkade livet? Det var inte så farligt, för vi fick ju kuponger och det fanns nästan allt vad man behövde. Det var inte så dåligt alls, förstår du. Utom kött, det fick man inte mycket för. Jag vet mamma gjorde köttbullar av fisk, förstår du, och det gick fint. Den 20 juni 1944 kommer kriget riktigt nära Kerstins hemstad. Då 2 skadade bombplan börjar cirkla över staden. Stadens civila flygfält är egentligen alldeles för litet och det är nära att sluta i katastrof. Men på något sätt går det ändå. Att låta 2 stora bombplan hindra trafiken på ett litet civilt flygfält är förstås inte idealt. Så nu skickar den amerikanska legationen i Sverige efter piloten Pete Peterson och hans mannar för att få bort planen. Och det är någonstans här Kerstins resa till Amerika börjar. Det var någon dans ute på Tylösand. Jag fick dansa med honom då, så vi började prata och sedan träffades vi flera månader efteråt, förstår du. Så. Hur såg dina föräldrar på att den här främmande flygaren började uppvakta dig? Ja, de tyckte om honom. De kunde ju aldrig prata med honom. För de kunde inte ett ord engelska. Varken min mamma eller pappa. Mina syskon kunde ju prata med honom, men de tyckte om honom. Han hade en särskild charm, så han kunde charm anybody. Så att de tyckte om honom. Jo, det gjorde de. Jag förstår att det blev en del kulturkrockar. Ja, det stämmer det. På Tylösand, det är ju en väldigt fin badstrand. Så sa de, hur långt är det dit? Så sa jag, det är bara 1 mil. Ja, det var väl ingenting, sa de hade ju cyklat, då skulle de ju cykla dit. Men de tänkte ju inte på att 1 svensk mil är 6 engelska mil. Så att de cyklade dit, men tog taxi tillbaka till Halmstad.
I juni 1945, när det är fred i världen igen, så blir det till slut bröllop i Sperlingsholms kapell. Det var ju textilransonering i Sverige på den här tiden. Och det där ställde ju till lite problem om man skulle låta sy upp en bröllopsklänning. Men ni löste det på ett ganska bra sätt ändå. Ja, bra. Och det min blivande man då kom hem med en fallskärm. Så ville han att jag skulle göra en klänning av den. Förstår du? Tänkte, det går väl inte. Det är en massa småbitar liksom. En fallskärm, hela alltet. Men hur det var så gick det fint. Så då sydde den i delar med. Och på den tiden var det ju utan... Alltså man hade ju fullt upp här. Nu för tiden är ju bröllopsklänningarna mycket mindre med tyg i den, men det hade vi ju. Så den blev riktigt bra på det viset. Jag har den fortfarande. Så småningom så blev det även flytt till Amerika. Det måste ha varit ett väldigt stort steg att ta för en ung flicka på den tiden. Jo då. Hur kändes det när du stod där på båten? Ja, det var i Bergen i Norge. Och det var den första resan de tog efter kriget. Så tyskarna hade använt den här båten för trupptransporter. Så att det var inte i särskilt bra skick, men det var flera, det var första gången. Och då tog vi, vad var det så? 9 dagar eller vad det var att komma över, för det var minor som var planterade ut i havet, så vi fick köra sakta och de var rädda att vi skulle bli förstörda. Men det gick fint. Du är 93 år nu, Kerstin. När du ser tillbaka på ditt liv, ångrar du någonsin på att du vågade ta det där språnget över Atlanten till Amerika? Det har jag aldrig gjort. Jag har aldrig ångrat mig. Jag trivs väldigt bra i Amerika. Det är lättare att umgås, åtminstone sedan jag var hemma. I Sverige allting skulle vara särskilt så med mat, och kom där någon till ett hem så måste man bjuda. Men här tar det folk mycket lättare på så vis att umgås. Så, och människorna är väldigt, väldigt trevliga. Så du har haft ett bra liv här i Amerika? Ja, det har jag haft. Många vänner har jag haft hela tiden. De flesta av mina vänner är borta nu, men så går det ju så. Inte man kan göra åt det. Det blir många minnen och skratt under eftermiddagen. Men till slut så tvingas vi ta farväl av familjen Peterson. Där på trappan till huset i Boise, Idaho. Dit kärleken en gång förde en ung flicka från Halmstad. Det fanns en tid då Grand flaggade tyskt. Men tiderna förändras. Och när Bob Birmingham kommer tillbaka till Falkenberg efter 70 år så flaggar hotellet amerikanskt. Bob är idag en mycket gammal man och en kär vän sedan många år. Det bär emot att ställa vissa frågor. Men de måste ändå ställas. Vad kände han när han tryckte på knappen som fällde bomberna mot människorna där nere? Yes, I think you kept that in mind all the time that was happening. Matter of fact, every day of my life I prayed for the people that I might have injured. But then I thought about the thousands of lives we may have saved by ending the war when we did, because if it had gone on longer, other countries would have suffered. Many more people would have died. So, I suppose that was a justification for continuing.
we had no choice but to continue doing what we were doing. It's De var så unga när de kom. Så oskuldsfulla och levnadsglada. Och det är svårt att förstå vad de hade varit med om.